Malin, vi ska till Norge där samtycke hamnade i fokus. Ja, men minns ni i Sverige här i våras när man fick ställa in en pågående säsong av Paradise Hotel på grund av ett misstänkt, eller det var flera misstänkta sexuella övergrepp. Och man fick också ställa in hela den kommande säsongen. Och sen gick kanalen ut och sa så här, nästa år kommer vi att komma med en uppdaterad version. Och kritiken handlar ju om att ingen i produktionen hade gått in och brutit liksom, när det uppstod sexuellt övergrepp, att ingen sa till, utan det bara fick pågå. Men här verkar då Norge ha tagit efter och tagit lite lärdom av det som har hänt i Sverige, för att nu presenterar de sin säsong och hade då hittat ett knep som gör att de kan försäkra sig om att eventuellt sex som uppstår mellan deltagarna sker med samtycke. Och det är genom detta, tummen upp. Jaha. Jag blir lite förvånad att Sverige inte ens gång har tänkt på detta innan. Men då är det så här att de par som har för avsikt att idka älskog i tv, de måste ge tummen upp så att produktionen som sitter väl i något kontrollrum kan vara så här, okej, nu kör vi. Mot kamerorna. Det mot kamerorna. Och man kan ju tänka sig att det här kanske är Sverige också hakar på om det blir succé för Norges tummen upp kring samtycke. Det enda jag är lite orolig för det är vad det här tecknet kommer att betyda på sikt. Ja. För att de är en väldigt ung generation som är målgruppen för det här och sitter och ser detta, så kan jag lova att tummen upp kommer att ha en helt annan innebörd än vad den har nu. Ni vet vad ni hörde först. Ja, det är bra, Malin.